regler er det? Det er... Sett den her etter. ...at det skal være minste menneskeløpet i dekkene. Jeg tar kveldsrunden nå, jeg. Den skal være 1 millimeter. Skru på Sverige før du går, da. Dessuten så blir det åpent avgang til at de varebiler, så kan de ha vinduer. De presser for hvor de... Vi talade förut om lönen, ja. En del är någon som är nöjda, andra är mindre nöjda. Men man talar för mycket om utjämning här mellan olika löneinkomster. Är ni beredda att få till företag? Martin, snömyda! Det är inom... Om du har påstått och ringer till Poti. Allt för stora. Liksom för stora mellan olika yrkesgrupper. Det kan gå till en utjämning. Fredrik! Fredrik! Like på følge med, Fredrik! Ish! Det er vel... Cirka 50% av klærne er i så god stand at de kan få utgitt, men det er dessverre mange som gir bort kvillet og... Fredrik, har du gått opp alle trappa? Det var ikke mer øl.